Gabbe, kanske finns roligare matcher att göra debut i, eller vad säger du? Ja, vad tråkig avslutning på det hela. Ja. Jag började så sedan första 10, sen var vi riktigt bra nästan första halvlek. Sen andra kändes som vi hade hyfsad kontroll på den. Och faktiskt vi Sander fick problem där och låg utanför och fick dem in sitt mål. Sen var det jobbigt. Sander kunde inte spela riktigt heller. Och flyttade upp som mitt fält där. Men surt att tappa poängen. Mm. Du byttes ju in i andra halvlek för Joel då. Hur känns det, eller hur kändes det i kroppen de här 45 minuterna? Nej, det var för lång tid. Det var det. Jag hade sagt till Thomas att jag trodde jag skulle klara 45, men det gjorde jag inte. Jag gick in i väggen. Fullständigt. Det är så. Jag har bara gjort fel träningar. Jag orkar inte helt enkelt. 20 minuter fixade jag, sen jag klarade det. Jag fick bara dra mig fram på matchen. Ta nya tag till nästa match här mot Huskvarna. Ja, det gör vi. Ja. Vi är med. Det är ju inget dåligt lag. Så. Det ser ut att det skulle vara 3-5. Vi hade bara chanser innan att avgöra känslan. Tråkigt. Tack, jag finns ju. Ja.